Man skulle kunna säga att det är som en, ja, men tänk dig en sån som dekorerar tårta liksom. Han får en färdig jättegod tårta så ska han bara, så, det är ungefär så det kommer bli här liksom. Ja, det fattar grejen. Jag ser om vi kan vända upp den då hade jag behövt lite hjälp egentligen. Hallå, torsdag igen, dags för ett nytt avsnitt av Motornörd. I förra veckan besökte vi Thomas i hans kyrka där det ekar så förbannat. Där hade han otroligt många bilar, vi har bara tittat på några av dem och vi ska se på resten vid ett annat tillfälle. Idag är vi tillbaka uppe på jobbet där vi ska kolla på en PV som han har renoverat. Vi såg den halvfärdig på Elmia, men nu är den klar. Och vi ska även titta på hans senaste privata projekt som han har dragit på sig. Hallå, hallå! Hallå, hallå! Är du med Thomas då? Standardfrasen. Jo, det är bra. Det är ju fredag när vi spelar in det här så det är mycket bra. Nu får vi besöka med. Ja, det kommer Bill och Bull här bakom oss. Ja, titta. Diskreta de här. Här har vi en PV som vi nyss blir klara med, som vi har renoverat. En PV Sport, en 62. Det är en originalrenovering fast vi har gjort med lite egna små touch. Man kan ju se fälgarna är ju breddade. Det är originalfälgar som jag har breddat. De är 6 tum fram och 7,5 tum bak. Och så har jag målat dem i lite beige färg för jag tycker det matchar röda. Och små saker och sen är det lite roligare. Lite högre finish på den original tycker jag väl då. Lite roligare SU-trattar och lite sånt där. Men annars som sagt försöker hålla allting så tidsenligt som möjligt. Tanken har ju varit att göra om lite då, men det ska ändå vara, det skulle lika gärna kunna vara gjort på 70-talet. Så att det är väl så min tanke har gått då. Den här har ju varit nere i molekyler helt och hållet. Slipat plåtrent och lagat lite rost och renoverat och lackat. Så att det är kul, nu är den precis klar. Och den hade vi också med på Vallåkra och den blir väldigt omtyckt. Tyvärr fick jag inget pris för den, bara för att de hade en väldig diskussion där om den här skulle gå i originalklass eller retroklass. I mitt tycke är ju det här en originalbil för jag har egentligen bara bytt fälgar och trattarna och så har jag bytt även brädan här, ni ska få se. Och den är inte ombyggd heller för jag har inte gjort så mycket så att den gick inte i någonting så jag fick ingenting för den. Så det var många som blev sura då, men jag förstår ju dem med. Hade de gett mig pris för originalbil så hade ju många blivit sura för att det inte är rätt fälgar och sånt där. Men ja, det gör ingenting. Här ser man ju vad jag pratar om brädan här. Jag har ju bytt till ett GT-instrument från en 140 som jag har satt ihop med PV-hastighetsmätaren från början då. Så ska se lite rally ut kan man säga. Och så någon gammal eftermarknads trärat. Så att jag tycker det blir rätt schysst stuk på den. Inredningen är ju originalkulör men allting är ju nytt då. Innertak och mattor och dörrklädsel. Allting är ju nytt ifrån VP då. Men det är ju rätt kåt att bilen var ju körsbärsröd från fabrik med den här inredningen. Så att det är väldigt smakfull faktiskt. Det var fin. Jag vet inte hur vanligt det var på att ha den 62 men nej, denna har det i alla fall. Och sen har jag ju då fokuserat på, det är många som har PV vet ju att det här är ju typ traktordörrlås från början så det är lite jobbigt att stänga. Så det har jag lagt väldigt mycket tid på att man bara ska kunna liksom stänga det enkelt och snyggt. Och sen ser man här att springen och allting är bra och den ligger framförallt jäms med nere vid tröskeln här. För det är också ett vanligt förekommande på PV att de brukar sticka ut här med tiden. Det vet jag inte om det är för att det blir rost i dörrarna eller om att trösklarna inte stämmer. Någonting är det, men de flesta PV sticker alltid ut lite grann. Och det tycker jag är väldigt fult. Så att det la vi ner mycket tid på att snygga till då. På båda sidorna. Och likadant sånt här är ju vanligt att de hänger allting. Det här är ju stenhårt liksom. Det som är det fina med den här bilen då är ju att dels att den är lackad likadant under som den är på bilen då. Men en annan sak då som framförallt många lackerare säger att man ska aldrig ha en bil upphissad på lyften och kolla rakt under för då ser det ju bacon ut. Men den här kan man faktiskt göra det med för den här är superrak och fin även när den är upphissad. Men ni kan ju kolla här under med för den är ju som sagt lika fin under som den är på. Jag har bytt golvet har jag gjort och jag har bytt den tröskeln och så lagat massa hål då. Och fördelen med den här bilen var att den aldrig har varit rostlagad innan.
Så att det var liksom ingenting som var rört. Så då kan man ju försöka bibehålla de punkterna eller de skarvarna som är från fabrik då, som ofta brukar vara förstörda när man köper en bil som varit lappad och sånt. I och med att vi har gjort det och man tycker att men det här blir ju snyggt och bra, då vill man ju inte lägga på massa svart body på det, utan då vill man ju försöka visa det. Så då blir det att vi lackar den under i samma färg då som bilen. För en sån här bil kör man inte så mycket ändå, så att det gör ju ingenting om det är lackat under. Man kör ju inte den när det är snö ute till exempel, utan man kör bara när det är bra väder och sådär. Så det blir lite trevligare att kolla på. Den här har vi hållit på med i 1 år, alltså till och från. Men vi har lagt ungefär, vad kan det vara, 900 timmar kanske på den. Men då är det ju med allt, alltså från att vi har fått in bilen till vi har plockat ner den, lagat rost, renoverat motorn, alltså allting då. Så att det är väl det är vad det tar ungefär. Till PV? Ja, jag ska bara flytta den här lyften från Pela. Jag ja, här har vi en till PV-sport, en 65a som vi fick in, och den ska vi ska plocka ner den och lacka om den då. Den är alltså väldigt fräsch och allting, men det är ju gammal lack och skiftar lite färger, så vi sa det, kunden och jag, att vi drar ner den och kör en riktig lack på den, så blir det fint. Men det roliga med den här bilen är att han köpte den från ett dödsbo, och där det sades då att motorn skulle vara en trimmad maskin liksom, men han vet inte vad som är gjort. Och han har försökt hela vintern här och den här klassiska PV och rätt. Han har försökt hela vintern då att få ordning på förgasarna, ställt in dem och grejer, men han får ingen ordning på det. Så nu sa han att ni får kolla på vad det är liksom. Så sa han att ta ner motorn och kolla igenom vad det är för delar i, så man då lättare kan bestycka förgasarna och lite sånt där. Och det första man ser här då är ju alla gubbas våta drömmar, jag får säga, men det är ju Elleman Jakobsen-kåpan, och det är en riktig kåpa med det breda M-et som är viktigt för de som är nördar. Det finns ju några olika varianter av det här, men det här är ju en tid då när M-et är brett här, fick jag lärt mig. Men det behöver inte betyda att motorn är speciellt för att man har en sån kåpa egentligen. Men öppnar man här och kollar lite snabbt så ser man ju att det är lite godis i, förstärkt brygga och andra ventiler ser man ju redan här. Så att, sen är ju toppen väldigt planad med, så att någonting är gjort med motorn i alla fall. Så det ska faktiskt bli väldigt kul att plocka isär och se vad det är som är gjort, se om man kan få lite fart på det. Vi har ju en granne här som bor 5 minuter härifrån, som håller på med rallybilar och har jobbat väldigt mycket nära med med Jakobsen. Och han får man ju ändå säga är ganska duktig på det här. Ja, Dan heter han förresten. Han har ju varit med hos Mackan rätt mycket. Så han ska hjälpa till och få ordning på det här sen och ställa in förgasaren och sånt där. För han kan ju det bra liksom. Så det är ett kundjobb. Så det är ett exempel vad vi gör här då. Men den ser ju väldigt fin ut den här. Ja, men den är fin. Visst, den är ju rostlagad under som de flesta PV-lappat och sådär. Men det gör ju ingenting liksom. Och här är det här jag pratade om innan med att dörrarna sticker ut. Så är det ju på den här med. Nu är dörren stängd, så ser man här att du kan få in liksom nästan ett finger. Men det, som sagt, det är så på vissa bilar, det är inte så noga liksom. Vissa vill ha det superfint och vissa vill ha det bruksskick. Och det här är ju en bra bruksbil som man säger så. Så den ska bli kul att göra ordning. Och epa i lokalen också. Ja, här har vi en duett-epa. Alltså riktigt cool. Det är ju de här fälgarna ska vara på då, och så bred är den. Så att den här är hårig, den här epan. Och när vi fick in den satt det ju det är ju en kundbil det här med då, och han köpte den till sin dotter. Såklart, för hon ska ha en för en epa, för det hade ju han när han var yngre då. Problemet var att det satt en ganska tråkig sån här 1,9 TDI-maskin i, som brummar rätt bra. Så det är säkert en bra motor, men den är ju tråkig i en sån här bil. Så då vill han ha V8 såklart då. Så då ska vi försöka få in en Rover V8 här i, som står där borta. Så att det är ju, tänker man, men det är inte så svårt. Det har ju alla gjort i alla tider. Men jag undrar hur många som har gjort det i en duett eller PV. För att det får inte plats alls. Jag har ju en adapterplatta
till M40-lådan som är original på B18 och B20 och sånt där. Så om jag har på den adapterplattan, stoppar i maskinen och sätter i original, alltså standard växellådsfäste, då kommer styrsnäckan typ, här är typ första cylindern på motorn, så att, alltså utblåset på första cylindern. Och lite sånt där, och pitmanarmen tar i oljefiltret, så att det är inte, när folk säger att det bara är att slänga in sån här, så är det inte det, kan jag säga. Så att det jag har fått gjort nu är ju då att jag har skärt upp lite av kardantunneln för att få bak motorn så mycket som jag kan, och för att då få så att motorn börjar ungefär precis bakom styrsnäckan. Problemet då blir att rattaxeln kommer i vägen istället. Så ja, vi får se, antingen så vinklar jag ner styrsnäckan lite grann och vinklar lite pitmanarmarna. Nu får vi också ta i beaktning att det här är en A-traktor EPA, och alltså en EPA, det är ingen bil som kommer gå i 500 km/h, utan den kommer gå i 30, så att då kan man göra så här. Det är som sagt, det tar i lite överallt, så att det är lite pyssel att få ihop det, men nej, det blir kul, för han vill även ha lite finish på det, lite målat motorrum och snygga till motorn där, och sen ska vi bygga om lite vid flaket bak och lite sånt där, så att det är ett kul jobb. Sen har vi även en gammal V70R, en Safran, som vi ska göra lite jobb på. Lite drivaxlar och serva lådan och motorn och kolla över fyrhjulsdriften och lite sånt där som behövs på en sån gammal bil. Så det är det ni pysslar med nu då? Ja, det är en av alla saker vi gör. Och sen har du ju grejer på fritiden också som du sysslar med. Ja, och det är ju, får ju variera lite grann. På jobbet är det ju bilar, och när man kommer hem så är det ju samla frimärken och sånt där. Nej, det är det inte. Det är bilar där med. Så här är ju mitt senaste projekt som jag har köpt. Nu är det ju, ja, för det som inte fattar, så är det ju ställt på sidan då, på en vagga. Men den här köpte jag faktiskt av en kompis som har haft den sedan, jag tror han köpte den 2008 eller 2009. En E30 Touring är det, en BMW. Och jag är ju BMW-nördig från början också. Så det här har också varit lite en av mina drömbilar. Och haft gjort exakt det här som han har gjort med den här då. Eller påbörjat i alla fall. Det han har gjort på den, han är ju plåtslagare. Så han har ju tagit en E30 Touring och satt på riktiga E30 M3-breddningar. Alltså original M3-breddningar. Som man kunde köpa, när man kunde köpa dem från BMW förr i tiden. Och fått in det jättesnyggt allting. Och så ska det sitta en 540 V8 fram från E34. Och så har han även fått ihop då så man kan ha en bakvagn från en E34 540. Man ser ju här då, om man kollar i dörrarna till exempel, att han vet vad han gör. För vanligtvis då, de flesta, alltså originaldörren slutar ju typ här, och det brukar ju många ha kvar originaldörren här, så har man liksom bara en plan plåt som går ut här, just så som breddningen är. Men han har ju liksom kapat upp och förlängt dörren på insidan så att det ser ut som som det ska vara, så helt enkelt. Jag har det mesta till den. Det jag saknar till den är baklucka. För den var nog för rostig, så den slängde han nog. Så den behöver jag ha. Så om ni vet någon som har en baklucka som är fräsch, så skriv till mig, för det vill jag ha. Sen behöver jag ha mattan i bilen. För den har han också slängt. Det förstår man ju, det hade jag också gjort. Så komplett matta i bilen. Och sen är det lite småsaker. Men de stora delarna är liksom matta och bagagelucka. Som jag behöver ha då. Annars har jag allting som är i lite varierande skikt då, som jag får försöka få ihop. Det här är ju inget superkomplicerat projekt. Så som sagt, allting det jobbiga har ju han redan gjort. Så det är ju egentligen bara för mig att snygga till, lacka den och skruva ihop den. Jag kommer inte göra något speciellt så med den, mer än att det ska vara lite rolig färg och lite sånt där. Här ser man ju ett tecken på att han inte var så gammal när han köpte bilen. Att han vi klipper kablarna här istället för att ta bort dem. Det är mycket roligare. Jag ska ändå ha racerbil, tänkte han. Så då klippte han kabelstammen bak. Som tur är fick jag med en komplett kabelstam till en likadan bil, så får jag bara byta den då. Fick du med motorn med? Ja, så det är en M60 heter den. M60 B40 eller B44. Från en E34 540 då. Om du ska ha en sån motor i en E30 så finns det färdiga kit med motorfästen, och det finns till och med kabel, alltså till och med adapter för kablar, för kabelhärvan. För här är då säkringsdosan från original
elsystemet. Och sen här kopplar du ju motorns elsystem, kabelhärvan, in i en som du vrider på här. Så det finns det alltså en adapter ifrån den här till 540s kabelhärva. Så i princip då så kan man ju säga att det är ett bolt-on då. Och sen är det lite små saker som man får ändra på. Bromsservon sitter ju här, den får inte plats nu. Så antingen kör man med alltså separata bromscylindrar, två bromscylindrar och kopplingscylinder. Eller om man kör med 540s bromsservo som sitter här framme, då har man en härvarm då som går i en hel konstruktion som sitter original på 540. Så det får vi se lite hur jag ska göra, vilken nivå man lägger det på. Om man ska bara, som sagt, snygga till det och hålla det bara original, eller om jag ska göra lite som med röda Amazonen, att man döljer lite kablar och sånt där. Det får vi se. Ja, det är original E30 fast de har bytt hubbar då till 5 bult, för de är i 4 bult från början. Och sen är det en adapterplatta här då som ska göra att motorn linjerar bättre över bakaxeln. Man måste inte ha den, folk har ju kört utan den, men det ligger lite bättre då om man har den. Så det är fränt. Och sen här bak kan vi kolla också. Hans tanke var ju att bygga typ en racerbil. Han skulle ju ha 4 sportstolar i och så här har han gjort liksom en brandvägg och så ska han ha en fuel här och så bränslepump och allting. Och här ser man ju då fjädertonen som han har gjort för att få dit bakvagnen från E34 och då riktiga fjäderben. För att en E30 har ju liksom en fjäder och så en stötdämpare jämte. Medan E34 har ju ett helt fjäderben, så det är bättre för väghållningen och allt sånt där. Så det har fått till jättesnyggt här, men det här får vi se, för det här är ju en kombi liksom, så man vill ju använda det som en kombi. Kunna lasta någonting. Så det här blir nog att bygga om lite grann och använda originaltanken som sitter under baksätet då. Så det här blir nog att riva bort och ha kvar fjäderbenen såklart, eller tornen. Och så bygga någon förstärkning däremellan. Men kanske ha det tomt här så man kan lasta lite grann. Tänker jag. För det är ändå en nice familjebil. Hur hinner du med? Det gör jag inte. Jag hinner inte med. Man får ju försöka prioritera tiden. Och sen är det ju med en sån här bil, eller även min andra projekt, RS3, att de står ju här varje dag i verkstaden. Så då går man ju och tänker på vad man ska göra med dem, även fast man jobbar med en kundbil, säger vi. Så när det väl blir att man jobbar med sin bil så får man gjort väldigt mycket på kort tid, än att man ska hem från sitt vanliga jobb och så går man till garaget och kollar på bilen. Oj, vad ska jag göra nu? För då tar det så mycket längre tid. Så jag tror att det upplevs nog som att man är ganska effektiv, fast huvudet jobbar ju hela tiden med vad jag ska göra med den, i och med att jag går förbi den hela tiden. Lite så att ja, vi får se hur lång tid det kommer ta. Men målet är att ha den klar nästa år i alla fall. Ska vi ta och runda av då? Ja, det tycker jag. Ska du hem och skruva igen eller vad ska du göra? Nej, nu ska jag till min flickväns salong, hon är frisör. Så har de sån här Viskaforsdagen heter det. Ska man dit och dricka öl och ha tråkigt. Så det blir kul. Ja, jag åker vidare och spelar in andra grejer. Ja, men gör det. Så hörs vi av. Tusen tack Thomas för att du tagit dig tid. Tack själv. Och så hörs vi av. Ja. Hej på dig!